Tjena, tjena! Fredag den 13:e tyvärr, men det är ingenting som vi bryr oss om i Team Westholm. Vi ska ha tur ikväll istället på Axvalla. Ja, vad som har hänt i veckan? Ja, förresten, det ni ser i bakgrunden, det är nya gården här som det har stått om på nätet. Men jag ska ta en liten presentation i slutet av nyhetsklippet. Hänt i veckan, 3 fina segrar, 2 franska. Justin Döka Kyl var riktigt fin, jag körde ett riktigt fint lopp med henne i Kabor. 12 000 euro hämtade hon där förra fredagen. Sen var vi iväg på lördagen, hade en riktig katastrofmatch. Vi var iväg på gräsbana och våra hästar var inte skapta för det där gräset, kan jag säga. Unmotte, Star och Verde du Croix, de orkade inte ta sig runt banan ens. Så att, nej, det var tufft, men 2800 meter och det sörplar runt fötterna på dem. Inget bra. Sen hade vi inte något riktigt mer flytt där. Sen var Nadir Griff en ny häst hos oss som har 2 raka nu. En svår häst som ändå visar fin styrka. Vann ju på ett bra vis i Rättvik, så ja, den har vi ska vi försöka utveckla. I onsdags var Lan riktigt vass 3 på Angien, 10 sista 500 gick han. Han kunde inte gå någon fortare, men var 3 på ett riktigt bra vis. Universe Love, toppfin igår kväll i First. 13 000 euro plockade han in där, vann 12-8 sista 1000 efter en lugnt inledningsvarv, men i skön stil så gjorde han det alltså. Det var en bra vecka, mycket pengar att rulla in. Vi har passerat över 5 miljoner till stallet nu, så vi kämpar vidare. Komma skall, ikväll är det ju stor på championatskvalen. Vi är riktigt spända på vad 9 Points Jesse och Sharp Concord kan göra. Sen har vi Fred Cobra med oss dit också. Hoppas vi är med på spårlottningen med någon av dem. Imorgon Årgäng, Geonemo ska jag köra i storloppet där. Det var det tuffaste loppet hittills i år. Vi får vara nöjda med 3-4. Riktig rysare, Karambol P såg smällfin ut i måndagsjobbet alltså. Vi hoppas på en odiskad skräll imorgon med Karambol. Sen på söndag har vi just Indöka Kyll ut på Angien. Och sen har vi måndag Eldvin ut i ett getingbo på Rättvik. Sen är det lite lugnt nästa vecka. Jag tänker ta semester onsdag, torsdag, fredag för att ladda upp inför storchampionatshelgen. Där vi ska ha hästar ut både fredag, lördag, söndag. Som det ser ut nu. Alltså anmälningen är i slutet på veckan här. Så att, ja, det ser bra ut för nästa vecka alltså. Ja, ni ska få ett stalltips. Numera går det att se lopperna direkt på dator ifrån Frankrike. Så om ni är sugna på att veta hur man gör, skicka ett sms bara till mig så skickar jag en förklaring hur man gör. Det tar vi som en smygare. Men ni kan se det live på datorn, alla PMU-lopperna. Om ni inte har tillgång till Equidia alltså. Ja, vad som mer veckans positiva. 5 unga duktiga tjejer ska få beröm. Alltså, vi har haft från Uddetorps gymnasiet har vi haft 3 praktikanter nere på Gråba som har varit hos oss och i Ron Kuipers stall nu under 4 veckor. Mirell, Linnea och Matilda. Höga betyg har de fått av både Inge och Nathalie och Ron. Kul att få så duktiga praktikanter. Sen 2 andra tjejer som har gjort det bra den här veckan. Det är Camilla Svan och Johanna Blomander. De har varit i vårt stall i många år känns det som, men de verkar vara 18 år än så länge, men duktiga tjejer. Och nu har de skaffat körkort i veckan, så håller undan i trafiken. Bägge 2 tog körkort, så nu bråkar av på vägarna. De där tjejerna vet jag att de gillar när det fladdrar i håret, så de åker nog snart dit för fortkörning. Ja, det är väl det som har hänt och ska hända. Nu tänkte jag ta över kameran. Jag kan inte låta Jessica hålla på och filma. Nu kör vi lite rundsvängning här. Ja, gården som vi har pratat om här lite grann. Där ser vi huset. Trädgården lite grann, sen har vi markerna runt omkring. Ja, allt ni ser är tyvärr inte mitt, men det är en bit bort över här. Här har vi en sophög förresten, där har vi lite boxar som Hammars i Falun har levererat. Här är stängselstolp från Octowood, Sveriges bästa stängselstolp. Här är några som håller på att måla lite plank. Långt bort i fjärran där det vita ni ser längst bort, där ska rundbanorna bli bra in i skogen där. Där ligger backen, den är klar, det ska bara läggas på lite grus. Här ser vi framsidan, mycket målat plank är här, ser vi framsidan. Fina öppningsbara fönster uppsatta, Aluline, Hofors, Bengt Westerberg, riktigt bra leverans har vi fått där. Vad har vi med på gång som vi ser här utanför? Ja, här går man in i stallgången in till 12-hästarstallet. Här ligger lite cement, ja det går åt på det här stället. Tjuff. Här börjar boxarna bli klara. Högt i tak blir det. Upp i nock här. Tjuff. Nu går vi ner igen. Här är en stallgång som går utåt. Här är 6 andra boxar som är alldeles strax klara. Högt i tak.
fint gammal loge vi har inrätt här. Nu går vi ut genom den här väggen. Här är en gammal pissbrunn för kossor som kommer bli helt överlägsen att ha som dyngplatta. Vi ska göra hål igen på andra sidan. Sen har vi en riktigt bra dyngplatta. Sen här ser vi återigen ett fönster. Många fönster måste ha ljusinsläpp. Så hästarna mår bra utav fint ljus. Här är en vägg. Här blir det spolboxar här inne. Det går lite fort här fram i visningen här, men vi håller på och jobbar. Här på ovansidan blir det café för alla hästägare och lite bra så de kan sitta och titta ner i stallet och knacka på fönstret. Att man tar hand om sina hästar och borstar och pysslar om dem. Ja, vi går vidare. Här har vi ett annat rum som vi har gjute och grejer här. Det ligger visst lite isolering här. Här innanför så kommer det bli selkammare, smedja, behandlingsrum och lite annat. Vi vänder på steken, går vidare. Sen har vi övervåningen här ovanför. Där var den här luckan öppen och det är ett jättefint magasin under. Fina förvaringsmöjligheter. Man samlar på sig mycket skräp här. Hit och dit, tecken och grejer som ska förvaras. Kommer vi in. Här kommer vi in till ett, där vi blir ett foderrum. Måste vara brandklassade foderrum numera vid nybyggnation. Om man ska förvara mer än 10 kubik foder så här ska det gipsas på väggarna. Murade väggar är färdigt. Knallar vi vidare. Här ligger det en grushög. Ligger det sand för de som håller på att mura. Lite gammal tegel som det ser ut här. Här kommer det bli en box in i hörnet. Det blir ett fint ljusinsläpp där. Här innanför blir en selkammare. Här kommer det bli två boxar här inne. Väggarna, givetvis gova plast. Det är ett perfekt material att bygga boxar i. Så går vi tillbaks här lite snabbare. Filmar. Här blir det fem boxar efter långsidan här och stallgången kommer bli rakt framför oss här. Så att här kommer vi få plats med 7 boxar. Vi har gjort ny av, vad kallas det? Ja, satt in lite nya takstolar här för att bära upp det hela, ta bort några stolpar. Det kommer bli riktigt bra det här. Vi knallar vidare ut här så att, ja, det händer grejer här kan jag lugnt säga. Där står min bil och väntar på att jag ska dra mot Axvalla. Filmar ut lite över här, över gärdena. Det kommer sättas fart med hagar här nästa vecka. Det kommer vara hagar kors och tvärs. Ja, men ni får ha en trevlig helg så kämpar vi vidare. Axvalla, Årgäng, full fart. Tjing, tjing.